du berätta lite om föreställningen? Ja, just det, just det. Ja, det är en föreställning som man kan komma och titta på. Om man vill. Det kan ju vara att man känner för att göra något annat. Vara hemma till exempel. Det är ganska skönt att bara vara hemma en kväll och titta på någonting. Mm. Så det kan man ju också göra om man inte... Ja, gör det. Var hemma ikväll. Det är skönt. Nu är du vägen för tvn där bara så att vi får. Alltså, är det världens godaste sås? Är vi överens om det eller? Ja, den kvalar nog in där på topp 3. Eller? Något sånt.